Tjenloppar, Robban här och Valt Video. Idag ska vi se hur man får Sony Vegas 14 Pro. Det är den här programmen helt enkelt. Vi ska fixa det nya är att gå in på den här länken. Det är Googles egen länk. Ni laddar ner de här filerna. Jag har gjort det för att vara lite förberedd. Länken finns i beskrivningen som sagt. Ni börjar med att installera Sony Vegas Pro den vanliga. Sorta upp det. Trycker ja. Det blir black screen fair för att ja, det är black screen fair för att Windows blockerar alla fönster när sånt händer. Men det står typ att vill tillåter det här programmet installeras på din dator och ja, trycker jag. Det väljer vilket språk, engelska, franska, tyska eller spanska. Jag väljer engelska för det är det enda jag förstår de här språken. Jag har läst genom avtalet. Jag läser väldigt fort. Oj, där är man sen. Jag har läst och jag tänker acceptera. Jag tänker inte tänker installera det på den. Tänker skapa en ikon till install. Nu installeras då själva programmet på datorn. Medans vi väntar på det så kan vi berätta att varför jag inte lade upp någon video förra veckan. Varför att jag glömde faktiskt det. Jag har inte gjort en video så jag hoppas inte ni ser för det. Men i alla fall nu kommer säkert komma folk som säger ja, men det här är scam, det här är massa virus och skit. Nej, det är inga virus, nej det är inget scam, nej det är inget sånt. Nej, du kan inte få virus. Jag har kollat detta med både min antivirus mitt egen antivirusprogram F-Secure som jag har. Jag har kollat det med F-Secure's Tesla, jag skickade in båda filerna och kollade om dem som kunde söka in med sina superdatorer. Så de hittar ingenting. Jag fick ett mejl innan om det. Men i alla fall är det färdigt. Programmet kommer inte kunna launchas nu för den har ingen nyckel. Men då använder vi det här, patchen. Dubbelklickar på den. Det här kommer stå på något språk, vet i alla fall. Japp, jag väljer att den får starta upp. Så kommer det stå på något konstigt språk. Men det är bara att trycka på den. För det betyder cancel. Om det här är rysk. Om min ryska stämmer så är det här cancel. Och det betyder ja, färdigt. Trycker man där. Och nu ska Sony Vegas vara installerat. Du bör klicka på Sony Vegas. Och här kommer det upp. Hoppas ni gillar den här videon. Den blir lite kort. Men i alla fall. Det är inte så mycket jag kan visa. Glöm inte att trycka på gilla-knappen. Glöm inte att prenumerera. Och så hörs vi i nästa video. Hej då!